this space in time is for you and me, not meant for anyone else to see. It's real and it's time to sign the deal. Ja, vi är väl snart i Åre. Vi ska shredda lite park, puder, etc. Take me to the black hole so I can hide with you. Take me to the place that no one knows. En viktig fråga kan besvaras genom text. I'm a piece of shit, it ain't hard to fucking tell. It don't make sense going to heaven with the goody-goodies dressed in white. I like black Timbs and black hoodies. God'll probably have me on some real strict shit. No sleeping all day, no getting my dick licked. Hanging with the goody-goodies, lounging in paradise. Fuck that shit, I wanna tote guns and shoot dice. All my life I've been considered as the worst. Lying to my mother, even stealing out a purse. Crime after crime, from drugs to extortion. I know my mother wish she got a fucking abortion. Woman older and hand cry, cause her son had been shot down in the street and died. I swear to God I wanna just my wrist and end this bullshit. Throw the magnum till my head threatened to pull shit. And squeeze until the bed's completely red. I'm glad I'm a worthless fucking Buddha head. The stress is building up, I can't believe it's on my fucking mind. I wanna leave, I swear to God, it feel like death is fucking calling me. But nah, you wouldn't understand. Jag klättrar upp, du faller, jag är fri, du skakar galler. Sedan bombar jag varenda bit, bäst att skicka kravaller. Eller ensatt styrkor för RKL, han dödade en galen psykopat som stampar bögar som Adams Ray. Diggar inte mainstream, håll det till ditt eget. Ändra inget för pengar, ta inte förnedring. Håll det alltid äkta, det är din grej du gör. Hatar det finns hela tiden, playa beat och kör. Oavsett om jag dör eller lever, leverera. Jag big up till diff beats, producera så förnedrar jag makten och systemet dygnet runt. Jag skiter i regering, svensk lag och annat skumt. För det jag gör på beats, det får folk att tänka till. Oavsett en medel svensk, luffare eller krim. Många fattar mitt budskap men andra är helt fucked. Det är sanningen, jag spottar alla ord där i takt. Vi har det låtit tala. Mäkta vänner, de som svarar. Jag har det luffare som fanns där. Fuck och dra skiter i, behöver inte er för att gå runt. Hatar det finns överallt, hatar så blir jag tung. Tjena allihopa, vi har fått en väldigt speciell intervju utav en... Tyst. Nu ska vi snacka med en väldigt grym skidåkare och livsnjutare. Häng med! Jag har hört att du är väldigt bra på skidåkning. Stämmer detta? Ja. Har du sett något nice nu när du har varit i Åre då? Ja. Tror jag att det... Vad har du för planer sen i framtiden då?
Vi har fått hört det bästa av Alvin nu. Nu vet vi vad som händer i framtiden. Hej då!